GPSen mot Kalmar. Och sen så åker vi bara tills vi hittar något ställe helt enkelt. Och då säger GPSen att vi ska åka den här lilla vägen mot Kalmar. Hoppas inte du blir möte. Vi kanske hittar jordens finaste ställe. Håll tummarna. Att vi hittar ett ställe innan det blir mörkt. Hemskt gärna. Stockhyltan. Har vi inte åkt förbi det förut? Men det var nog skylt där borta. Vi ska åka in på Stockhyltan. Ja, okej. Okay. Jag vet inte vad det är. Nej. Jag känner igen namnet Stockhyltan. Spännande att åka på såna här småvägar. Lite pirrigt, äventyrligt. Här vet jag inte. Vi kan inte blockera en väg. Nej, men jag tänkte om du står på sidan där, men det kanske inte är så bra det heller. Det var lite trångt. Ja, det var säkert trångt. Vad är det här som var den här fina bron? Mm, jättefint. Ja. Nu är vi i Buskahult och Raftamåla. Står det att vi ska åka ner här? Ja, det kanske är då. Till sjön då. Men jag tyckte att det, på den där kartan jag såg så var det liksom i stan. Sjön och sen... Det... Ja. Jag kanske tog fel på. Ja. Men det blir ju bra vilken sjö. Det är ju större chans kanske om det är så här ute på landet. Att vi kan stå... Nu är vi i Raftamåla och vi ser en sjö här bakom det här röda huset. Vi har fått ett tips av någon att man kan parkera vid sjön vid Urshult. Men vi är inte säkra på att vi tog rätt sjö här. Men nu är det ju i alla fall sjö. Så nu ska vi bara ner till sjön då. Och inte köra fast i leran. För Johanna säger att det känns som att hon glider när hon kör på den här vägen. Och det känns ju inte så... positivt precis. Nu ska vi åka ifrån sjön. Får nog tvätta gullarullan efter det här äventyret igen tror jag. Nu har vi liksom åkt på 10 minuter här i skogsvägen och så kommer det plötsligt varning för cyklist. Det var så konstiga skyltar. Va? Hur kan det vara varning för cyklist här mitt ute i skogen? Det måste ju vara någon som skämtar. Det är så här vägmärkesterrorist typ. Gud så konstigt. Ja, här kanske en cykelväg då. Ja. Helt plötsligt. Ja, jättefin cykelväg. Vi får åka på den här grusvägen. Ja, får vi göra. Ja. Gud ja. Det är bra att satsa på cykelnäringen. Precis. Hur mycket är det kvar nu då? 6 minuter. Ja, herregud. Men nu ska vi ju ut på en större väg så då kommer det nog ta 6 minuter också. Inte 10 som du har gjort nu. Ja. 4 minuter har ju tagit 10 minuter. Ja. Ställ oss på deras gårdsplan här nu. Ja, exakt. Man kan ju fråga. Fast det där är ju deras hage. Ja, det är ju inte så lämpligt. Får vi stå här innan? Får vi stå i er hage, tack. Här är vi nu kanske. Nu är det ju en stoppskylt här. Nu ska vi ut här. Det blir så att man ser nålen själv också. Ja. Det kan bli lite tokigt då. Ja. Du kanske inte ens satte den vid en sjö. Va? Och det här känns inte ens mot Kalmar heller. Ja, men nu åker vi till den nålen eller? Jag hoppas nålen är vid vattnet bara. Men det här kanske inte är mot Kalmar. Det kan ju vara helt, det här kan ju vara helt fel. Men vi skulle ju stå vid den sjön. Nu blir det så här. Det blir jättekonstigt. Ja. Vi fortsätter. Vi har nog åkt runt nu. För nu känner vi igen att vi har varit på det stället vi har varit. Så nu svänger vi in här vid någon skylt med reningsverk och en hackekvarn. Så fick vi feeling på det. Ja. Vi ger inte upp. Förr eller senare hittar vi något. Bara det inte lukt. Oj då. Bara... Jag stängde av den där bara. Som vi inte skulle till längre. Urshult eller? Ja, den där sjön. Ja. Det var ju helt knasigt. Ja, det var knasigt.
men vet hur det kanske var. Jag kanske skulle ha vänt till det och åkt åt andra hållet. Men ja, då tyckte den, ja men då blir det ju det här. Vänta här nu vägen. Får vi se här. Vadå? Vart vi ska. Rakt fram måste du nå, det har inte stått någon skylt. Nej. Här är såna här grejer i trädgården igen. Ja, att du vände den åt fel håll. Ja, jag kanske inte skulle kört rakt fram utan jag skulle vänt och kört åt andra håll. Ja. Och då omdirigerar den kanske utan att jag tänkte såg det. Ja. Så blev det som jag tog. Vad vet man, vad vet man. Nu tar vi den här reningsverken. Ja, men det står ju inte att det är långt så då ligger det precis i närheten säkert. Vad tror ni om det här? Tror ni vi kan stå här vid reningsverken? Brukar man parkering här vid reningsverken? Här verkar det vara. Ja. Nej. Kan vi inte bara ställa oss här då? Jag vet inte. Jaha, där kanske grindar. Det kanske inte går. Oj då, här var det massa grus. Men det här kändes inte så bra. Nej, du får vända då. Ja, men vart ska vi? Då måste vi ha någon plan nu tror jag. Då blir det Hackekvarn. Det är 1 kilometer till. Okej. Okay. Såg du det någonstans? Ja, det var rakt fram. 1 kilometer efter reningsverket. Jag tycker inte det kändes så bra, men eller? Nej. Det grindar där, ska jag. Nu fick vi en tips av en lokalbo här att vi kunde åka ner och titta på Dunsvik. Jag undrar om inte vattnet är där mellan träden. Ja, jag ser vattnet. Men det här ser ju ut som att man kommer hem till deras gårdsplan, va? Mm, det ser ut som det, men det är fortfarande en väg så det kan vara att det går att man åker igenom, ja. Det här är ju en väg fortfarande. Ja, men då så. Ja, men kanske vi kommer ner till sjön då i alla fall. Det här är ju sjön. Titta vad fint. Det kanske var det som var meningen nu. Hoppas vi att de inte har satt upp en skylt här då. Vilken snäll då. Ja. Efter de här stället. Ja. Men hon var inte säker, sa hon. Det här var ju lite geggigt och dant. Mm. Här är ett hus också. Ja, precis. Som de är hemma dessutom. Exakt. Det var en privat väg är det här. Okay. Och rakt fram är också privat. Det står ju privat väg där. Ja. Och där nere är ju också någon skylt, va? Förbjudet skylt säkert. Mm, jag kan inte köra här, det är för geggigt, va? Du får väl vända då. Jag måste vända. Ja. Men jag kan gå ner och kolla camping förbjuden så här i Stockholm. Ja. Nej. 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 Ja. Nej. Det här känns ju som sagt som de har satt upp skyltar överallt. Mm. Så att, nej. Jag är ganska less på folk. Tror jag. Ja. Husbilar. Människor. Ja, verkar så. Får jag en känsla. Det går bra när man betalar på deras camping, men man får minsann inte stå någon annanstans. Fast det är helt tomt på vintern. Ja, exakt. Här verkar det ju finnas. Kanske ska vi köra in här och kolla äventyrsbarnet. Och... är det Tingsryd? Jo, men det tror jag det. Stod inte det? Nej, men det tror jag på. In i Tingsryd. Så får vi se om vi kan stå på någon gata eller någon parkering där helt enkelt. Eller äventyrsbadet. Mm. Här så kunde man ju svänga in där. Ja, så svänga in. Ja. Nu känner jag mig i alla fall trött på att leta. Ja, nu vill jag bara komma. Ja. Nu håller vi tummarna på Tingsryd. Att de är lite mer välkomnande då än Urshult, va? Det är ändå stad. Här kan de inte alla bo alltså. Nej, precis. Har de strykit över så här, äventyrsbadet då? Det finns inte längre. Mm. Ja, vi... ja, vi åker på känn. Mm. Nej. Men det blir spännande. Ja, vi hittar nog något i Tingsryd. Där känner jag på om det blir bra. Eller att man kör in i någon väg. Där borta är kyrka. Ja, vi tar kyrkan då. Bamboo Garden. Kina restaurang kanske. Smålandsposten. Ja, det här fina huset.
kan skriva en artikel om vad husbilar ska få plats för någonstans under för- och efter säsong. Men var tog kyrktornet vägen då? Där. Vi ska åka lite höger sen. Det är hus i alla fall, får man säga. Här har vi Tingsryds kyrka. Får se om de kan vara snälla och upplåta någon parkering då. Så man kanske kan stå bara så här. Mm. Nu blev det Tingsås kyrka vid en liten fin park vid församlingshemmet, antar jag. Så att nu står vi här. Nu blev det Tingsås kyrkas parkering. Det är vid en väg, så det är inte helt hundra. Och det är lite, lite snett, men jag tror nog vi klarar det. Faktiskt, nu är vi så trötta på att köra runt. Och runt, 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 runt. Så vi ska fixa mat. Johanna ska steka potatis och lax. Vi har färdig sallad. Och bara ta kväll och sen ta en promenad runt omkring här. Så får vi kanske titta på kyrkan imorgon. Vi får se. Men det känns bra. Det känns bra att vara framme nu. Och hoppas, det är ju inte en enda människa på den här parkeringen, så att vi hoppas att det går bra. Här hamnade vi. Här hamnade vi. Jag tror att det är en liten park. Här kan man sitta och njuta. Ja, man kan nog gå igenom här, tror du. Här går vi igenom nu. Vad grejer det var här. Vad det var det? Tycker jag det var. Men liten gång här till stan. Det där. Här står det med känsla för ditt ego på husfasaden. Och det är intressant. Här är Tingsryd. Nu går vi i Tingsryd här by night. Ja, det var en affär. Med känsla för ditt ego. Fick vi svar då? Jag frissa. Så här ser det ut på dagtid. Det är alltid spännande att se när man kommer fram. Och så vet man inte riktigt hur det ser ut. Och så får man se det i dagsljusen. Jag är den goda heden, står det där. Och här var ju här vi gick igenom igår. Den här fina portalen där nere tyckte jag var fin. Och här står vi nu vid Tingsås kyrka. Som byggdes på mitten av 1800-talet i den här formen. Sen är det ju som vanligt att det har stått någon träkyrka kanske på den här platsen. Och så har de byggt om och så har det bränts. Ja. Här verkar vara någon sockenstugor också. Då ska vi se. Så är det begravningsplats. Det ska finnas någon som heter Ebbalycke begravningsplats också. Det är väl inte det här. Ja. Och nu är mitt nya här att jag mejlar till församlingen. För att då kan jag ju be dem öppna om det inte är öppet. Så slipper jag mötas av några stängda kyrkor. Thank you.
stor den var. Här hade det fått rum mer folk med den här konserten. Vi var i Resmo kyrka som blev full. Hon får komma hit och sjunga Saga. Ett välvt, enkelt vitmålat tak. Så är det små installationer. Det kanske är barngrupper som har gjort små installationer där i fönstren. Här står det något. Herrens ord är mina fötters lykta. Här hängde det kristaller i det här trädet. Det var ju fint. Ja, pampiga ljushållare. Verkligen. Så har vi den här dopfunten. Och orgen. Och predikstolen. Undrar om man ens får gå upp i en predikstol eller om man bryter någon regel då. Det känns så. Det känns som det bara är prästen som får gå upp i den. Fint med det här rosa. Och lila. Det är säkert påskfärger, lila. Kan det vara det? Kan alldeles för lite om färgerna. Men jag tror det. Är det inte lila uppståndelsens färg? Här var en rejäl altartavla. Här är det små figurer. Kul att de är mörka och mörkhåriga för en gångs skull. Som är rätt sannolikt att det var i verkligheten. Där uppe är också någon målning, någon örn där uppe i taket. Olika berättelser från Bibeln då. Här står det. Soldaterna förde in honom på gården och kallade samman hela vaktstyrkan. Här verkar ju vara en soldat i alla fall. Jag vet inte om det här är Jesus då. Här rider han. Genom Betlehem var det väl. Hosianna, Davids son. Ropar de där. Vilka fina, fina figurer. Bibliska figurer, en kort historik. För cirka 40 år såg en dominikanesyster i en liten församling i Schweiz att julkrubban försvann allt längre bakom julklappar och glitter. Hon tänkte att det man gör med händerna glömmer man inte lika bra. Glömmer man inte lika lätt bort.
För att julens budskap skulle förbli levande började hon tillsammans med mödrar tillverka uttrycksfulla krubbfigurer. Detta fick en sån genomslagskraft att katolska kyrkan i Schweiz också ville arbeta med denna bibelstudiemetod under hela kyrkoåret. Så det här är alltså ett sätt att jobba med Bibeln. Den kallas för, ska vi se vad det står. Den kallas för Schwarzenbergsmetoden. Därför att utbildningscenter i södra Schweiz vid namn Schwarzenberg har kurser kring bibliska figurer. Fick vi svar på det också. Endast för medverkande. Här har vi vykort. Undrar hur mycket vykort skickas nu för tiden. Oj vad jag har skickat vykort i min dag. Ska vi se, här fanns ju några bibliska figurer till då enligt den här Schwarzenberg-metoden. Här. Han tog ett bröd, tackade Gud, bröt det och gav åt dem och sa: detta är min kropp som blir offrad för er. Så här sitter han och bryter bröd. Och här är någon liten påskkrubba då. Ja, färgglad och härlig. Det var Tingsås kyrka det. I Tingsryds församling. Nu ska Johanna få komma hit också och titta om hon vill. Det får ju bli lite så med när vi har hundarna. Men nu har vi i alla fall bur. Som de faktiskt åker i. När vi åker. Och är mycket lugnare. Så vi ska nog klara av att kunna lämna dem. Och hitta teknik som gör att vi kan ha koll på dem. En sak i taget. Vad falskt. Vi började igår lämna dem i keramikaffären. Det var igår. Det känns som det var 3 veckor sedan. Det gjorde vi faktiskt. Nej, men så nu får de vara själva. Dora var lite hetsig nu när jag gick bara. Ja, men är de i buren eller lösa? De är lösa. Ja. Jag filmar. Du filmar. Får vi se. Annars får vi sätta dem i buren nästa. Nu är det snabba bud i Mellerud här nu. Nu har vi liksom testat 2 dagar i sträck precis. Börja någon. Ja, man måste ju det faktiskt. Vi kan ju inte låta hundarna bestämma allt i våra liv. Och inga andra heller för den delen. Nu tänder ett ljus. Ja, fint. Så. Johannes örnen var det där uppe. Ja, då lämnar vi Tingsryd, Tingsås kyrka och åker vidare mot nya småländska mål. Och här verkar vara någon skola kanske. Men det verkar vara gamla fina hus här och var. Oj, kolla där, vilket fint hus. Wow. Linnaryds kyrka åker vi förbi här. Här är säkert församlingshemmet, ser ut som. Rävemåla och Lessebo känner jag igen. Där brukar vi åka. Hembygdsmuseum var det där. Regn och regn och regn och regn. Då var vi i Lessebo. Här har man ju varit ett antal gånger. Fikat på deras fina fik.
Sen finns ju det här pappersbruket också. Handpappersbruk. Det är dessutom någon museum kanske. Kan jag tänka mig. Som man kanske kan gå på någon gång. Vad står det där? Hembygdsgård. Så kyrkan där rakt fram. Och nu ska vi upp mot Orrefors Kosta, eller? I vanliga fall brukar vi åka rakt fram när vi ska rätt över där. Men nu är det upp här. Det var det inte. Det finns campingar och badplatser överallt. Vad är det med de här vissnade löven som inte åker av? Är vi helt fascinerade av? När åker de av? Det är ju inte höst nu, det är vårvinter liksom. Får inte de åka? Nej. Kulturstig var det där. Åker de av när nya kommer? Ja, ser ni det? De brunaktiga torra löven. Norrlandsvägarna, fast det är Småland. Långa, långa, långa vägar och en och annan långtradare. Och skog och myrmark. Och björkar. Den här renen är väl den enda renen vi kommer få se här på småländska vidderna.